Nu kära åskådare ska vi se vad som döljer sig bakom lucka 10. Det är en Ducati 55. Och 5 plus 5 är som alla vet 10. Det här är ändå inte en 1955 utan modellen heter Ducati 55. Det kan vara en 55 för de fanns då. Ducatis moped var väl den enda fyrtaktsmoppen som såldes i Sverige. Och den är ju väldigt svårfångad. Det är svårt att hitta de här. Jag har sökt länge. Jag har haft en tidigare som inte fungerar i delar. Men nu fick jag möjlighet att köpa den här. Och eftersom det är jul så köpte jag en julklapp åt mig själv. Bara för någon vecka sedan. Och den här fungerar. Och den går. Det är första gången jag hör den fungera överhuvudtaget. Denna Cucciolo. Även om inte just det här är en Cucciolo. Men hundvalpen på italienska. Det är underbara. Toppventiler. Bakfjädring. Den är ganska dyr den här. Redan på 50-talet tror jag. Tvåväxlad handväxel. Helt original förutom gasantaget som ett vanligt så här, svenskt. Det skulle vara intressant att hitta ett original. Annars, bra skick. Vi får se hur den går.